Hej kära målarvänner, det här är Anja från Shine Through Art. Hörrni, glad fredag. Den här gången så är jag på landet och har hittat en lada som jag liksom ställt upp min senaste målning på. Och jag tänkte att ni skulle få vara med när jag ska fatta lite beslut kring den här målningen som jag tänkte liksom göra tillsammans med er. Men jag tänkte också prata om det som jag tycker är så otroligt viktigt gällande måleriprocessen, som ni kanske vid det här laget vet, jag är så otroligt intresserad av vad som händer i oss när vi målar och varför det känns som det känns. Så jag tänkte prata om det här med hur det kommer sig att man är osäker på sin måleri. Hur länge man än har kanske målat, så osäkerheten kring sitt måleri i största allmänhet och varje målning i synnerhet kan vara något som känns så här, men varför kommer jag inte vidare? Varför kan jag inte känna mig trygg och liksom och säker på mig själv? Utan varför är det fullt med frågetecken som får mig att tappa lite fotfäste och trygghet liksom när jag målar? Vad kommer det sig av? Så innan jag drar igång och tar den här vidare, som jag är förtjust i, men förstås osäker på, så tänkte jag just säga det, att jag har lite filosofi som jag presenterar här för dig, och så får du se om du tycker om något av den, så kanske det kan hjälpa dig att förstå dig själv lite bättre, för det har du gjort för mig. Nämligen det här med att vi är människor som vi är flockdjur. Vår överlevnad ursprungligen för många, många tusen år sedan gick ut på att vi höll ihop och i flocken kunde vi överleva. Fortsatt är det så i vår inställning och vårt psyke, i våra hjärnor. Och då handlar det så här om att när vi skapar och uttrycker någonting väldigt liksom precious från vårt inre, då tar vi ju en risk. Liksom. Vi gör någonting och vi vill att det ska vara liksom unikt och lite oss och lite vårt, men inte för udda, för vi vill fortfarande ha bekräftelse och acceptans av gruppen. Gruppen kan vara både lilla och i stora liksom bemärkelsen. Och du känner säkert igen det i dig själv, att det är liksom när andra ser på det du har gjort som du känner att okej, deras reaktion spelar kanske större roll än vad jag skulle vilja erkänna för min egen självkänsla och för om jag tycker att jag är på rätt väg. Så jag har den här tanken om att när vi går inåt djupt in i oss själva och skapar en målning som liksom vi är på gång med och vi söker någonting, så är vi väldigt mycket i det okända. Och för att känna oss ganska trygga, eller ja, tryggare i det okända, att få då bekräftelse från andra att vi är på rätt väg betyder jättemycket. Och även om vi har målat länge så kan det bli så att varje målning inkluderar ju en problemlösning nästan. Jag kan nästan känna att, jag vet inte om det är en bra liknelse, men att varje målning är som ett mattetal. Liksom. Jag måste få det att gå ihop. Jag måste få det att fungera och bli en helhet som är harmonisk för mig, som funkar för mig, som har landat in i något som jag kan acceptera och vara nöjd med. Och det är liksom, men eftersom vi är i ett sammanhang av andra, så handlar det också om att ska de andra tycka om det här, är det bra? Och där är vi liksom, jag vill lite känsliga och sårbara där, och kanske också mer styrda av det än vad vi skulle vilja erkänna på både oss själva och andra. Att det spelar roll liksom vad andra tycker om det jag gör. För då vet jag att jag är på rätt spår och vågar fortsätta. För min längtan efter acceptans, tillhörande och gemenskap är väldigt, väldigt stor. Så även jag som är liksom inne just nu på mitt 17:e år om måleri, och jag liksom har haft det väldigt i fokus under den här tiden, och då borde man ju tycka, men då borde kanske min osäkerhet ha landat i att det är okej liksom, det jag gör, och fine med det, och att jag kan liksom slappna av. Men så är det inte. Därför att samma stund som jag har hittat ett recept på ett sätt att måla som jag vet att jag är nöjd med och som jag vet att jag får bekräftelse, så här, shower me liksom, med bekräftelse, då är jag också lite stagnerande. Alltså, konstnärssjälen, se om du håller med, men för mig är det så att konstnärssjälen är en ganska rastlös och nyfiken karaktär. Vi vill ha nytt, vi vill utforska nytt. Och när vi googlar och tittar kanske på olika sociala medier och så vidare, där vi ser liksom andra konstnärer arbeta, så är det så här, det där vill jag testa, och det där vill jag testa, och det där, det måste jag ju få in i mitt måleri liksom. Och så är man jättehungrig på massa nya saker, och när man sitter där med sin målning så ska man ju ändå vaska fram någon form av slut. Liksom, det ska funka, trots att jag har alla de här influenserna, så måste jag fatta beslut att nu räcker det, eller nu går jag åt det här hållet, eller nu får det bli så här, den här målningen kommer gå, liksom, kommer vara något åt det här hållet. Och då är det så att man begränsar sig, och i den här begränsningen så finns där en tvekan. Begränsar jag mig på rätt ställe? Gör jag rätt val? Den här längtan efter att veta att vi gör rätt, liksom lyssna från andra, kommer jag få bekräftelse här? Men också,
Är jag helt trygg och kommer få bekräftelse så kanske jag inte utvecklas lika mycket. Så att den här längtan efter att utforska, flytta fram positionerna hela tiden, flytta fram vår trygghetszon, utforska någonting nytt, lägga till en ny aspekt. Vi lär oss någonting och det ska ju in i vårt måleri och vi utvecklas och, liksom, och kommer framåt. Och där måste vi ju på något vis gå in på nya marker där vi inte har säkert bekräftelsen varifrån oss själva, vare sig från oss själva eller från andra. Och då innebär det att vi är kvar ständigt kvar i osäkerheten. Så jag skulle nästan säga så här, om du, den dagen du är helt säker på ditt måleri, då vill jag påstå att du har stagnerat. Om det är så att du liksom fortsätter och känner dig osäker målning för målning, ja då tycker jag, i min åsikt, se om du tycker om det, att du växer. Du fortsätter att avancera, ta dig framåt och utforska vidare. Du liksom stannar inte upp och är kvar i en bekvämlighetszon. Så det här med att vara osäker på sitt måleri, jag skulle säga att det är det bästa egentligen. Var osäkra, för då utvecklas ni. Vi allihopa. Så med det sagt så vill jag säga så här, okej, här håller jag på att utforska på ett ganska stort format för mig. Liksom ett nytt måleri och jag har ett nytt motiv. Djuren har varit med mig ganska länge, så det är ju liksom inget konstigt med det. Påfågeln är en fantastisk ny bekantskap till mig. Här har vi också fått in ett litet baby, ett litet blöjbarn som sitter och det är första gången faktiskt i min värld som det kommer in en liten Charlie, får man säga. Han är snart 11 månader och då, nu plötsligt så var det så här, men jag vill ha med hans fantastiska nyfikenhet på världen, fantastiska förtjusning. För jag umgås varje dag med hans längtan efter att få upptäcka och lära och bekanta sig med världen och hans totala öppenhet som är så fascinerande, inspirerande och smittsam. Så hans nyfikenhet här på den här fågeln är liksom vad jag på något sätt, jag ville gestalta ett moment, ett ögonblick som kanske inte riktigt har skett på det här sättet, men är liksom på gång då, när han upptäcker världen. Charlie bekantar sig med påfågeln och målningen har redan fått en titel fast den inte är färdig, den heter Vad du är vacker. Och man får inte reda på vem som säger det till den andra och vem som tar emot. Kanske det är bägge. Vad du är vacker. Och jag ska nu liksom knyta ihop den här målningen. Så jag håller på med, jag blir så förtjust i de här mönstren kring påfågelsvansen här. Och jag har ju förstås lite bitar kvar här. Så ni ska få vara med när jag knyter ihop, tänker jag, den här biten med lite fler mönster. Det är som det här har hunnit torka. Jag har blandat till en färg redan. Där är vi den. En röd-orange som jag har blandat till här av mina färger. Från den röda stöd och den gula här har plockat ihop. Och ska vi se, för den här kulören finns inte jättetydligt i färgskalan här ännu. Utan jag har liksom det gula, turkosblå, liksom magenta lila. Så är det några liksom ställen där den är lite, det röda tittar fram lite grann. Så jag tänkte se om det här kommer funka. Kan vi se om jag kan få till den här formen utan att stå precis rätt framför. Vi prövar här. Den kommer vara lite sned. Och nu har jag ju övat lite grann på formen av, alltså min tolkning av påfågel ögat eller vad man ska säga. Där, cirkel, som ett litet hjärta först, cirkel och sen den här yttre. Alltså jag tycker den är så vacker. Där. Och sen kommer lite fjädrar ut. Kommit ganska långt med själva liksom påfågelsvansen. Det är fortfarande lite här uppe som jag ska göra så att det, man får en upplevelse av att mönstren fortsätter här. Eller så. De här vita här uppe är ju liksom lite mindre, men det ska bli mer av det. Och nu gillar det att det liksom har gått som en färgskala övergång härifrån. Det är liksom ljusare, rosa, blå, mörkt, grafiskt, starkt till lite fejdande liksom ut här.
För jag ser här liksom hur jag knyter ihop resten av målningen, för jag behöver lugna ner en del bitar av bakgrunden. Men ändå vill jag behålla att de här mönstren på bakgrunden syns. Också att deras relation blir tydlig. Kanske det blir ögon på dem. Eller vi får se. Kanske handen här, på fågelhanden, får ett ben till så att han står stadigt. Vi får se. Så jag är självklart både jätteförtjust i den här målningen och jätteosäker. Jag har ingen aning om hur man bygger ihop en sån här målning, hur man löser det här talet, om man säger så. För jag har en känsla, men jag, ofta kan det bli någonting att jag förstör min vision eller liksom gör någonting som jag sen bara, ja, men det här måste jag leva med nu, för det här blev som det blev som det blev. Så att ständig utveckling kräver att vara bekväm med att vara osäker. Att också visa upp sina grejer för andra jättefint, då får du bekräftelse. Och att ta det i små, små steg, liksom. Visa upp, känna in, vad är jag? Den här dansen mellan min röst och hur mycket jag får uttrycka av den och vara osäker och liksom kontra trygg i det. Och liksom mellan den andra parten är då att få bekräftelse för andra. Det är något som vi ständigt parerar i livet, så även i måleriet. Och att bli medveten om att nu behöver jag bara space för mig innan jag bjuder in andras åsikter, för att hur sårbar är vi i osäkerheten? Ibland är det inte alls stöttande att bjuda in andras åsikter förrän vi kommit till en viss punkt i målningen. Så för mig är det inte alltid bara jättelätt och bekvämt att visa upp mina verk här som är ofärdiga inför er. Men det är liksom något som jag har valt att göra och valt att vara, ja, men då får jag vara obekväm då. Och att vara okej med att vara obekväm är också en väldig styrka som jag märker att jag bygger upp ju längre jag lever. Kanske det är samma för dig. Så heja osäkerheten, skulle jag säga. Ha en underbar vecka, och är det så att du vill prenumerera på den här kanalen får du gärna göra det. Vi har också en Facebookgrupp som heter Intuitivt Måleri Inspirationsgrupp som du hittar, och vi är jättemånga, över 6500 personer där. Vill oerhört gärna ha med dig och se dina verk i den gruppen. Väldigt varm atmosfär, tillåtande och mycket, mycket häftigt att inspireras av när andra lägger upp. Så häng med oss där, och jag hoppas vi ses där. Jag vill också passa på att säga att Måla och stråla programmet, som är mitt program som hjälper dig att hålla igång måleriet i vardagen, börjar den 17 augusti. Det finns fortfarande platser kvar. Länk nedanför den här videon. Okej, ha det jättegott. Tack för att du var med mig. Ha det bra. Hej!